Ja, ni får alla vara med händerna nu i nästa låt. Thank you.
banan är. Ja. Käkar du någon frukost kanske? Ja, nej. Jag åt en larvig frukost. Ja. Ja. Och nu har jag fjärilar i magen. Vi kan ju också passa på att säga att alla de där soporna man slänger, var hamnar de? Ja, det är en bra fråga. Ja. Det är nog bäst att man slänger dem i påsarna där man ska slänga dem. Så att de kommer där de ska komma, eller? Ja, jag håller med. Ja, men vad säger du? Ska vi kanske köra? Ja, jag vet inte.
Thank you.